Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda klubbar aldrig stängs. Så inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda stranden är min säng. Kan det bli kallare tro? Jag frågar mig själv varför stanna i nord. Men jag vet att det handlar om flod. Vill bara ha min förbannade zon. Vi ser och vi drömmer detsamma min bror. Så vi jobbar och samlar och taggar så fort vi kan. Langa min Canada Goose, för idag ska vi landa där palmerna bor.